Hej och välkommen till Rickards grogg. Idag ska jag göra en klassiker på riktigt. Det här är faktiskt en drink som härstammar från 1830. Det var då man kom på det här att man kanske visste att is fanns innan, men då man kom på att man kan göra is i drinkar. Jag tror att is blir mer lättillgängligt då. Jag vet inte. Jag är ingen historiker, men ni får väl googla på sånt här. Det är inte det jag är här för, men en cherry cobbler ska vi göra. Cherry då. Inte cherry utan cherry. Det är en klassisk Bristol cream. Egentligen ska man ha en lite torrare, men vi är på landet och vi tar vad vi har. Och här har vi bara söt cherry. Och vi börjar med att fylla en shaker med apelsiner som jag skurit upp här. Ja, nu får inte plats mer. Skulle säkert haft ännu mindre, men fan. Och så is. Så gott det går. Åh jävlar, här kommer inte få plats. Så. Och jag har tvättat tänderna. Tror jag. Och så tar vi cherry. Det är inte gott. Det är en speciell 8 centiliter ska vi ha. Då har vi 6. Och sen typ så. Och lika mycket sockerlag, alltså typ 2. Jag har inte gjort en 50-50 sockerlag, utan en 2 vatten, en socker. För att Bristol cream är ganska söt som den är. Och så. Då fyller vi ett glas med is också. Lite mer is. Och garnera det med lite mer apelsin. Så där. Jag har ju inte provsmaken här innan, så vi får se hur det är. En klassisk gammaldags drink från 1830, cherry cobbler. Som sagt, det är en distinkt smak det här med cherry, men ja, det är gott. Glad fredag, skål, grattis världen, puss.